Brandfall på Seoulbörsen, blandat kvartal från norska försvarsbjässen och så blickar vi framåt mot en späckad rapportvecka. Det här är Börsfrukost. Ja, välkomna till Börsfrukost måndagen den 13 juli med mig Jonas Malmborg och mina vänner, kollegor Gabriel Mellqvist, programledare här på Börsfrukost och Börslunch inte minst. Morgon. God morgon. Och Ture Wester, analytiker på EFN. God morgon. Välkomna ska ni vara bägge två. Jag satte en rubrik för den här måndagen. Jag vet inte hur ni tycker att den lirar. Mjuk start på hård vecka. Ganska hård start ändå med koreanska halvledaraktier som rasar genom golvet. Handel stoppas. SK Hynix var ner 13%. Nu är vi vana vid stora rörelser där, men det är lite av en kall dusch för semesteråtervändande måndagstittare. Du nappade direkt på mitt bete. Perfekt. För att vi går vidare där. Det har hänt saker under natten. Dels, och jag tänker att vi börjar kanske på andra sidan jordklotet i Korea. Sydkorea. Vad är det? Det är alltså ett ordentligt fall och i specifika aktier. SK Hynix, även Samsung dras med i detta. Varför detta, Gabriel? SK Hynix noterades i USA i fredags och rusade då, där man har liksom tagit det här ett steg längre, satt aktien på Wall Street. Sen har vi sett väldigt mycket varannandagshandel. Jag antar, dina tankar tror jag, men jag antar att det börjar finnas en viss oro över hög höjd, helt enkelt efter massiva uppgångar i år. Ja, det är nog mitt intryck också. Det är verkligen ena dagen så är det upp 5-10%, andra dagen så är det motsatt riktning. Så det jag gissar på liksom fortsatt jojo-marknad lite grann. Men det kanske är mer av en rekyl bakåt än liksom ett ras. Ja, det kan man väl tänka sig. Det är i alla fall inga problem som syns i något av de här bolagen just nu. Frågan är vad de ska vara värda och hur länge tåget kan åka vidare. Vi fick upp en graf där på SK Hynix. Sen har vi då TSMC, stor halvledarjätte. Där har man alltså rapporterat upp en månadsförsäljning som var upp 36% första halvåret. Växer 68% jämfört med förra året. Det är ju väldigt starka siffror. Men återigen, som du säger Gabriel, frågan är hur det här ska värderas snarare än hur bra bolagen går. Precis, uppenbarligen så är efterfrågan fortfarande massiv för världens största kontraktstillverkare utav chip. Vi har 3 stycken bolag på Stockholmsbörsen som rapporterar idag, men vi kan inte redovisa några siffror för de här siffrorna kommer senare. Men vi har några norska bolag som rapporterar. Men Vestum har kommit. Vestum har kommit, just det. Bra att du poängterar det. Hur får ta Vestum, för det är så svårt att begripa vad som ska bli kvar av det här bolaget. Ja, det är en industrikoncern. Ja, någonting ditåt i alla fall. Bespottad, utskälld, misslyckad, men någonting hände för veckan. Varför är de bespottade till att börja med? Men det är väl Conny Ryks förvärvsprojekt som gick lite väl fort. Man köpte massa bolag inom bygg 2021. Skulden blev hög. Och så nu har man börjat sälja lite bolag och senast då förra veckan så sålde man den här större delen av affärsområdet Flow Technology till Nordic Capital för 6,5 miljard. Prislappen då över 20 gånger resultatet, så det är en väldigt bra prislapp. Och prislappen var också större än hela bolaget. Va? Precis, det är det som gör det här så förvirrande. Så köpeskillingen motsvarar ungefär 17,3 kronor per aktie. Och aktien stod i 12,5 när affären annonserades. Och man delar ut 13,5. Så att aktien har stuckit ungefär 30% sedan dess. Det nya Vestum då rapporterar en omsättning som sjunker 16%. Man har avvecklat en del bolag med dålig lönsamhet. Och resultatet är oförändrat, så lite bättre marginal. Men räknar man igenom då den kvarvarande strukturen, då blir värderingen ungefär EV/EBITDA 9-10 bakåtblickande. Men då ska man komma ihåg att det är liksom, man har ju sålt guldägget här och det är liksom som är kvar i mycket bygg och sånt som går ganska trögt. Men om man vill konjunkturspana så är det lite roligt, för Conny Ryk skriver att efter flera år av utmanande marknad ser vi tydligt tecken på en gradvis återhämtning. Aktiviteten hos kunderna ökar samtidigt som konkurrensen om projekten återgår till mer hållbara nivåer. Så kanske ett litet ljus i konjunkturmörkret eller konjunkturosäkerheten.
Spännande om Vestum. Jag tänker att innan Stockholmsbörsen öppnar som den gör i detta nu, så tänker jag att vi tar en liten spaning på oljepriset. För det händer ständigt saker i Hormuzsundet. Nu har vi fått uppgifter här under natten om att det är stängt. Och då drar oljepriset naturligtvis uppåt, närmar sig $80 fatet. Ja, men titta, om man går tillbaka några dagar så det är ju inte extrema nivåer på något sätt än. Det här är ju fortsatt en konflikt som trots att den intensifierades ganska märkbart under veckoslutet och natten har än så länge modest marknadspåverkan. Men lite negativt för marknadshumöret i stort och positivt förstås för oljepriset upp 4-5%. Är det oljepriset som kommer sätta tonen för den här rapportperioden som vi nu går in i morgon, i eftermiddag? Nej, jag tror inte det. Jag tror rapportperioden kommer sätta tonen själv. Ja. Och att vi mer eller mindre börjat strunta i oljepriset. Vilket jag tror kan bli ett förödande misstag längre fram, men inte än. Oj, vilken spännande cliffhanger. Jag tänker att vi tar och tittar på Stockholmsbörsens siffror som nu har öppnat. Där kan vi då konstatera att breda index backar med 0,6. Vestum, det bespottade, hyllade guldägget som såldes är uppe, alltså 2,5% på rapport. Hörrni, jag tänker att vi från Korea, Hormuz, Stockholmsbörsen rör oss till vårt västra grannland som hade lite tufft i fotbolls-VM. De åkte ut mot England, men vi har bolag som har rapporterat där. Dels har vi den norska försvarsjätten Kongsberg som alltså rapporterade. Och det råder lite delade meningar om hur den här rapporten kom in. Det var alltså en försäljning som var 31% högre än förra perioden förra året. Men man bommar då på rörelseresultatet. Det är en blandad rapport. Gabriel, du har tittat lite på det här. Ja, men precis som du säger, försäljningsökning på över 30%. Det är svårt att säga att det här är en dålig rapport på något sätt. Det är ju urstarkt och det säger också vd Erik Lie att efterfrågan är fortsatt hög. Driftsresultatet ökar nästan 50%, men ändå, jag tror förväntansbilden låg ännu högre och det är lite svårläst får vi säga. Det är svårläst. Det är också, om man justerar för joint venture så tror jag att det ser lite bättre ut, liksom proportionerligt. Orderstocken också är bra. Orderingång är 17 miljarder. 757 miljarder har man nu i orderstocken. Så att det finns ju att göra. Där, Det finns att göra för norska Kongsberg. Det finns också att göra för norska försäkringsjätten Gjensidige. Gabriel, du har tittat lite på... Ja, de har fullt upp med att höja priserna åt norska försäkringskunder på Gjensidige och det här ger resultat. Det här är också en rapport som tyngs av ett domslut i Danmark så det är en stor engångspost. Men intäkterna ökar 9,3%. Förutom prisökningar kan man väl ta upp högre volymer också i Norge. Men det här är ju en försäkringsjätte som ångar på. En tråkig men välfungerande bransch. Jag tycker ändå att det är lite märkligt att man justerar för den här domen. Eller det är klart man kan göra det, men jag menar hela affärsidén bygger ju på något sätt på oförutsedda händelser. Precis som norsk fotboll. Ja. Oförutsedda händelser. Man har... Du tänker på bollar som ändrar riktning på grund av vajrar. Men du, när vi ändå håller oss i Norge så har vi Smart Optics, ett bolag som också har kommit in med rapport. Varför är Smart Optics intressant? Dagens rökare skulle jag säga. Ja. Det här är optisk nätverksinfrastruktur, alltså informationsskickning via kablar. Kom in med en riktigt stark rapport långt över konsensus för Q2. Jag läser en snabb kommentar här som tror att aktien ska upp 10-12% i den tidiga handeln. Vi har ju lite lagg på våra skärmar för norska. Ja, än så länge är den upp drygt 7%. Ja, men roligt tycker jag med en norsk fullträff. Svensk-norsk kan man säga. Det finns svenska kopplingar i det här bolaget. Värt att titta mer på. Ja. Kanske något ni återkommer i Börslunch, vad vet jag. Då tittar vi på de bolag som rapporterar in senare idag. Det är OEM
som är alltså en serieförvärvare, Ture. Just det. Vad tycker du om OEM? Vad finns det att säga om det? Har du förväntningar på den rapporten? Nej, men intressant vad de säger om liksom klimatet för alla serieförvärvare. De har gått ganska svagt på börsen. Hittills i år värderingen har kommit ner lite. Så att det finns väl kanske läge att bottenfiska lite i det träsket eventuellt. Apropå serieförvärvare så noterar vi att Daniel Kaplan, tidigare vd för Proventus, säljer alla sina aktier i en annan serieförvärvare, nämligen Storskogen. Där har han också varit vd, förstås tongivande, men han har ju ett nytt förvärvsprojekt. Förlåt, jag säger fel. Daniel Kaplan är ju den gamla vdn, grundaren av Storskogen, ingen annan. Han har inget med Proventus att göra. Men han har ett nytt investmentbolag på gång och kanske behöver han pengarna dit. Alltid svårt att veta vad insides eller den här typen av försäljningar, hur man ska förklara dem, men intressant att se vad de ska göra med pengarna. Blandar ihop Daniel Kaplan med Daniel Sachs. Ja, klantigt. Vi ber om ursäkt för det. Ja, sen så kommer senare idag även Sagax, stort fastighetsbolag, kanske det största på Stockholmsbörsen. Ja, du har ju en väldigt bra övergång eftersom Daniel Sachs och Sagax fonetiskt ligger nära varandra. Det är också ett intressant bolag för att det har slagit till med ett storförvärv nyligen. Köpte bussdepåer, 48 bussdepåer i Frankrike om jag inte minns fel, efter att ha tagit in ett par miljarder i en emission som många undrade vad man skulle göra med. Själva rapporten kanske inte blir så innehållsrik, men David Mindus fastighetsbolag har varit det populäraste och högst värderade länge och har tappat takten lite grann på senare tid. Så rapporten kanske är en pusselbit om att få en nytändning i den här forna favoriten. Från hotell till börsdepåer alltså? Bussdepåer. Bussdepåer. Sa jag börsdepåer? Ja, men det är ett börsprogram så det passar bra. Ja, slutligen då. Får jag säga något om Sivers? Ja, absolut. Det får man alltid göra. Ner 5% idag. Vilket vi på EFN har skrivit mycket om insynsförsäljningar i förra veckan. En affärsområdeschef som hade sålt aktier, nu var han visserligen inte registrerad som insynsperson, men ändå en tongivande chef för det viktiga fotonikisområdet som hade sålt där och fått stor uppmärksamhet. Men fansen har påpekat att många styrelseledamöter samtidigt har legat på köpsidan. Idag meddelade Sivers att de här köpen som vi misstänkte men inte visste är förknippade med ett incitamentsprogram eller ett ersättningsprogram för styrelseledamöter som alltså får 1 miljon i öronmärkt arvode, varav halva pengen ska gå till aktieköp. Härligt. Ett annat bolag som rapporterar senare idag, det är då Bravida. Stor exponering mot bygg. Vad har vi förväntningar på Bravidas rapport? Nej, men det är väl orderingången som sticker ut. Man har haft 3 stora order på senast. Jag tror att senast förra veckan det kom en stor inom datacenter i Finland. Så orderrally och har ju gått väldigt starkt den aktien på senaste månaderna. Så att där finns det nog förväntningar att infria. Innan vi stänger den här butiken så ska vi prata om Besqab. Gabriel, vad har du att säga om Besqab? Kom väl med en rapport i fredag som jag inte missminner mig. Jag ville ha dem på bevakningslistan eftersom det har kommit en del prognosförändringar på riktkurser som det brukar göra efter rapporter som sticker ut. Så en aktie värd att hålla koll på. Med det sagt så har jag inte... Håll koll på Besqab. De är upp ungefär 1% hittills här. Vi får se om det blir höjda riktkurser och race i den aktien. Eller om det försvinner i bruset. Det här är ju en extremt intensiv vecka även om det varit lugnt idag. Ja, mycket som händer både i och utanför Sverige. Jag tänker att vi ska sy ihop det här, men vi blickar ju alltid framåt. Och då kanske framförallt mot 11.45. Då är det börslunch med dig, Gabriel. Vad kommer ni ta upp i börslunch? Ja, men jag och Johan Thorén ska lite grann göra det jag var inne på. Blicka framåt mot en tung rapportvecka. Idag kommer det ju några föråkare får vi säga. Imorgon får vi dels amerikanska banker och dels Ericsson som förstås är högaktuellt efter en stark svit. Och jag vet inte hur många rapporter. Här är de internationella jättarna. Det var Citi, Goldman Sachs med flera tillsammans med Ericsson och norska DNB imorgon. Och sen fortsätter det med ASML och TSMC som vi pratade om nyss.
innan fredagen avslutar med Autoliv, SKF och en rad. Sandvik tror jag också kommer på fredag. Vi kan väl titta på den svenska kalendergrafen också. Den är så intensiv så att allting får liksom inte plats. Man skulle köpa en större dataskärm för att få med alla bolag att rapportera på torsdag, fredag som är de tyngsta. Ture, har du några favoriter eller tankar? Men Arjo är spännande, har vändningen kommit där. Tänker också att Cloetta, där med lösgodissatsningen, hur går det egentligen? Generellt kan man säga att fredag är väl dagen D här där 79 bolag rapporterar och många riktiga jättar. Valutamotvinden har mojnat, höjda priser, kostnadsinflation, vissna ska upp och nu gäller det för bolagen att bära upp de här nya ökade multiplarna. Jag slänger in de amerikanska bankerna som stor favorit. Vi har liksom SpaceX-noteringen, vi har ganska mycket bud, ganska mycket transaktioner och en väldigt slagig börs. Jag tror att tradingavdelningarna på de här bankerna kan verkligen leverera i rapporten. Det ska bli kul att se om det faller ut som jag tror. Det brukar bli tvärtom. Tradingavdelningarna, de arbetar den här veckan. Det gör vi också. Följ oss. Vi har ju specialsändningar resten av veckan med anledning av denna oerhört späckade rapportkalender. Men vi är tillbaka redan alltså 11.45 med Gabriel Mellqvist, gästas av Johan Thorén. Nu säger vi tack för uppmärksamheten och fortsätter in i morgonen. Tack för att ni tittade. Hej då. Hej då. Hej! Du vet väl om att vi på EFN ger dig ekonominyheter hela dagen, inte bara här i podden. I Finansmagasinet hittar du aktuella berättelser, skarpa perspektiv och förklarande texter om börs, finans och näringsliv. Bland skribenterna finns Johan Norberg, Martin Krag, Katrin Kilos och Fredrik Strage. Dessutom gör Martin Kellerman comeback som serietecknare. Testa Finansmagasinet i 3 månader för 19 kronor i månaden. Prenumerera nu. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.